PFTU, lösa kohonan, som ni ser här nu. Den här A och B, de är olika. Så vi måste lösa dem på olika sätt. Som ni ser här är det 10 och det här är 0 och det här är 10. Förlåt. När det är 0, som ni ser här nu för A, när det är 0 så har vi 2x minus 6 i parentes multiplicerar med x plus f i parentes är lika med 0. Ni kan göra direkt så här. Delar ni så har vi 2x minus 6 är lika med 0 och gör ni exakt samma med den andra är lika med 0. Varför det? Jag ska förklara lite. Vi löser dem först den här. Om vi adderar båda led med 6. 6 inte x. Så har vi den här är 0 så har vi 2x är lika med 6. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x sub 1 säger vi som är 3. Här om vi subtraherar båda led med 1 så har vi x sub 2 är lika med negativ 1. Okej. Den säger så här. Om jag har x är lika med negativ 1. Den här blir 0. Så det spelar ingen roll vad blir värde här. Värde här till exempel negativ 8. Så negativ 0, negativ 8 multiplicerar med 0, det blir 0 ändå. Så länge att det här är 0, ni kan göra direkt så här. Jag hoppas att ni förstår. Men i B, det kan ni inte göra. Varför det? Därför det är 10. Ni kan bara göra den som jag gjorde i A om det är 0. Alltså den högra leden är 0. Men om det är inte det, ni måste göra så här, multiplicera in. Här har vi 2x upphöjt till 2. Och sen har vi adderar med 2x. Subtraherar med 6x. Sen har vi negativ 6 också, är lika med 10. Och sen kan vi göra att vi förenklar. Så har vi 2x upphöjt till 2. Minus 4x. Den här blir negativ 4x minus 6. Är lika med 10. Och jag vill göra nu att 10 blir 0. Så subtraherar jag båda led med 10. Den här blir 0 nu i det nästa steg. Så har vi 2x upphöjt till 2. Minus 4x. Minus 16. För att lösa den här PQ-formeln så jag vill se till att x är 2 blir 1. Så jag måste dividera allt med 2. Så den här blir 1 nu så har jag x upphöjt till 2 minus 2x minus 8 är lika med 0. Så att vår p är lika med, här är p, tillsammans med tecken så negativ 2. Sen vi har q också. Negativ 8. Nu är jag redo att använda PQ-formel. X är lika med negativ. Sen vi har negativ 2. Dividerar med 2. Plus minus ruten ur. Negativ 2. Dividerar med 2. Minus negativ 8. Så har vi positiv 1 plus minus ruten ur. Positiv 1 är i kvadrat där. Så har vi positiv 1 plus 8. Så har vi 1 plus minus roten ur 9. Så har vi 1 plus minus 3. Så har vi x sub 1 nu är 4. X sub 2 är negativ 3.